Oh!
finns några som är ensamma ikväll. Thank you.
Yeah.
Är det någon här inne som känner sig som en kopia av någonting? Ja, förutom jag. Okej, ni har original allihop. Thank you.
Vill du höra mer då? Vill du höra mer då? Okej, få höra den här sista gång. Vill du höra mer då? Okej. Kalle, håll dig lugn alltså. Den här låten handlar om... Den här låten tillägnar jag alla killar i publiken. Vet ni vad sexuell frustration betyder? Det handlar om när du inte får knulla bruden i röven. Varje gång du kommer dit och pillar så säger hon: pillhål! Och fattar du inte? Thank you.
matter for gas. She's walking up the stairs like a flick of
den här låten.